Du får nu lyssna till en andakt som sänds från Missionskyrkan i Malmberget. Det är Rickard Appelqvist som svarar för sång och musik och jag, Börje Gustafsson, som läser bibelordet och delar några tankar kring ordet. Bibelordet hämtar jag idag från Markusevangeliets fjärde kapitel, verserna 26 till och med 29. Där överskriften är liknelsen om den växande sådden. Och Jesus sa: med Guds rike är det som när en man har fått utsädet i jorden. Han sover och stiger upp, dagar och nätter går, och säden gror och växer, han vet inte hur. Och sig själv bär jorden gröda, först strå, så ax, så moget vete i axet. Men när grödan är mogen låter han skäran gå, för skördetiden är inne. Markus evangeliets fjärde kapitel innehåller fyra liknelser. Det är om sådden, det är om lampan, det är om den växande sådden och om senapskornet. Jesus vill här undervisa om Guds rike. Och det gör han här genom olika händelser och liknelser. Han utgår från kända förhållanden i sina liknelser. Och i början av kapitlet 4 får vi en fin bild då Jesus undervisar. Läs gärna vers 1-3 där han uppmanar folk att lyssna genom att använda ordet hör. Talet, liknelsen, handlar om Guds rikes hemlighet. Ett mysterium. Guds rike, som är ett annat slags rike än det riken som synligt finns i världen. Både världens riken och Guds rike handlar om makt. Men i Guds rike är makten annorlunda. Mycket i evangeliernas budskap handlar om sådd och om skörd. Jesus från Nasaret går här fram, en som i gången tid löser ur vanmakt, ur synd och skam, ger oss sin kraft och frid. Himmelriket är nära. Fattiga ger han sin rikedom, läker det slagna sår. Den som var bunden och trött och tom, frihet och glädje får. Himmelriket är nära. Ditt hjärta i bön och bot, upplåt vårt hemligt rum. Red dig att taga Guds son emot, tro evangelium. Himmelriket är nära. Redan när Jesus inledde sin offentliga verksamhet på jorden var budskapet att Guds rike är nära. I Markus 1:15 säger Jesus: tiden är inne, Guds rike är nära. Omvänd er och tro på budskapet. Jesus representerade verkligen Guds riket. Den som är nära Jesus är också nära Guds riket. Och i bönen Fader vår, som Jesus lärde lärjungarna att be, finns orden: låt ditt rike komma. När sedan Jesus, enligt Matteus 10:7, sänder ut sina lärjungar,
uppmanar han dem att predika att himmelriket är nära. Ett rike som inte är av denna världen. Ett rike som finns i dem som tagit emot Jesus. Jesus uppmanar oss i bergspredikan i Matteus 6:33. Sök först Guds rike, så ska allt det andra tillfalla er. Sök en först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska det andra tillfalla er. Halleluja, amen. När den nu i texten talas om säden eller utsädet, så menas att detta är Guds ord. Och för att sädeskornen ska förökas måste det myllas ner i jorden. Då spelar det ingen roll om sädeskornen läggs i marken av ett barn, eller från en lantbruksprofessors hand, eller från en darrande gubbes hand. Kommer det till jorden finns förutsättningen att det ska gro och växa och bära frukt. Och är då Guds ord säden, så är Kristus livsfröet i säden. Fröet och dess inneboende livskraft räddas och förs vidare. Guds rike handlar om frälsningen. Gud vill rädda oss från det onda. Han gör det genom sin makt och genom sin kärlek till människan, som är hans skapelses krona. Guds makt utövar inte våldsmedel. Gud vill i sin makt och kärlek tjäna oss, lyfta av våra bördor. Han vill inte överge oss, men han vill ge ett hopp och förvissning om en framtid i hans gemenskap, bortom alla sorger och bedrövelser. Att människor är sökare efter något som har betydelse både för nuet och framtiden är nog inget nytt. Vi söker efter lycka och välmående, efter framgång och rikedom som ska ge oss trygghet och oberoende. Vi strävar efter att kunna göra vad som helst, när som helst. Sök en först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska det andra tillfalla er. Halleluja, amen. Vi kan ställa oss frågan om himmelriket idag har ett attraktionsvärde. Har religionen idag någon stor betydelse? Det tycks som om människor idag ser religionen som något man både kan ha och mista. En kristen tro kan ju vara bra att ha i samband med livskriser. Och då kan det vara trevligt att besöka någon kyrka för att uppleva stämning, till exempel vid första advent. Frälsningen ges oss genom Jesu försoningsgärning i hans död på korset. Denna frälsning får var en ta emot av bara nåd. Denna gåva, frälsningen, får vi utan att egentligen ha förtjänat den, genom Guds kärleksmakt. Och den här makten finns ibland oss än, en makt utan vapen och våld, som segrar genom att tjäna och genom kärleken. Som enskilda kristna och som Guds kyrka får vi vara med och vittna för världen om Guds under, handlanden i skapelsen och i frälsningen. Då är det verkligen Guds kärlek som manifesteras. Budskapet om himmelriket är i allra högsta grad utmanande för vår tid, där helt andra värderingar tycks gälla. Men Jesus erbjuder oss än idag att välja himmelrikets väg. Vi har all anledning att stanna till en stund och tänka efter
vilka värden är viktigast för mig? Är det av bestående karaktär? Håller det inför allt det som möter mig förr eller senare? Gud har i Jesus förlåtit mänskligheten. För att bli delaktig av förlåtelsen så måste du ta emot den. När vi ber om och tar emot förlåtelsen sker en inre förvandling som helar, befriar och ger oss ödmjukhet och hopp. Detta är Guds erbjudande till oss idag och det gäller oss alla. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om han än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Ska aldrig någonsin dö. Ska aldrig någonsin dö. Vi ska be tillsammans. Tack gode Gud för ditt erbjudande att ta emot dig, att det gäller fortfarande. Och att du verkligen möter oss och förvandlar oss när vi säger ja till dig. Tack Herre för denna trygghet. Det är att veta om att du finns vid vår sida och vandrar tillsammans med oss. Och vi får till dig komma med allt som vi tycker är tungt och jobbigt och svårt Herre. Du hör våra böner. Herre, på nytt igen så ber vi för alla som har drabbats av coronaviruset. Gamla eller unga, möt dem där de är, Herre, och befria dem från detta virus, denna sjuka. Vi ber också, Herre Jesus, på nytt igen att du ska förinta allt detta virus över hela jorden, Herre. Tack, Herre Jesus Kristus, för att du räcker till för oss alla och vi får alla vara i din närhet och din gemenskap. Tack Jesus för att du hör bön. Vi ska också be tillsammans. Den bön som Jesus lärde oss att be. Och du får vara med i den. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Du får också ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låt sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så en liten kort information. Du vet att Missionskyrkan i Malmberget sänder de här andakterna. Vi vill fortsätta att verka även om vi vet att samhället förvandlas. Vår scoutlokal har vi fått lämna. Men det finns en ny nere i Gällivare centrum. Vår kyrka får vi lämna i slutet på september månad. Men vi vill fortsätta att finnas till såsom församling för att möta människor och hjälpa människor. Om du känner att du vill vara med och stödja denna verksamhet som bedrivs genom Missionskyrkan så har du möjlighet att göra detta genom att ge en gåva förslagsvis genom församlingens swishkonto till församlingens verksamhet. Det är nummer 123 312 762
1-2-8. Jag repeterar numret. 1-2-3. 3-1-2. 7-6-2-8. Tack för att du lyssnar. Vi försöker återkomma i nästa vecka. Gud välsigne dig. Amen.